Bra match tycker jag. Kalle. Bra match. Får dock en straff mot oss. Men jag tycker vi jobbar på bra. Och vi är bra i defensiven tycker jag idag. Och vi har ganska bra omställningslägen och bra lägen framåt tycker jag. Och vi får ett rätt snabbt. Så det är klart det är skönt då. Sen tuggar vi på och då är vi tunga. Framförallt tycker jag vi är jättebra i början av andra halvlek. Då har vi mycket fram, ut, in bakom dem och de får jobba som fan. Så det är skönt. Fick chansen på start i den här matchen. Din egen insats? Ja, jag är nöjd. Jag involverade ganska mycket men saknar lite skärpa i vissa lägen. Men annars är jag nöjd. Det var något läge där som du sköt över? Jo, nej, det är för dåligt. Jag kan inte missa därifrån, men det var skönt att vi vann. Alexander sa på presskonferensen att du inte har missat ett läge på träningen hela veckan, så att du var stekhet. Har det känts så? Absolut. Nu står Broberg i bakgrunden och tror att han är något, men nej, men det är klart att det känns bra. Jag fick spela 45 i U21 och gjorde 3 mål, så det var jätteskönt. Men det är alltid skönt att vinna. Säkrat allsvenskt kontrakt, säger jag. Vad säger du? Fantastiskt, jättebra. Nu får vi ledigt imorgon och fira lite av det här. Sen är det på tre matcher igen. Så det är jätteskönt. Och tangerat klubbrekord, 6 raka segrar. Ja, jag hörde det, det är fantastiskt. Det trodde jag inte ens själv. Men det är klart det är jätteskönt. Vi hade en bra höst förra året. Och vi får göra ännu bättre det här året.